Det är uppgiften. Siffran 49, det är detsamma som 7 i kvadrat. Så det, och 16 är detsamma som 4 i kvadrat. Så 49 subtraherat med 16x kvadrat kan jag skriva som 7 i kvadrat. Subtraherat med 4 stycken x inom parentes i kvadrat. Därför att 4 i kvadrat är 16 och x i kvadrat är x kvadrat. Så där. Och då kan jag använda konjugatregeln på bakåt. Och titta då, det här blir då 7 adderat med 4 stycken x. Sen får jag 7 subtraherat med 4 stycken x på det där sättet.